Hej och välkomna till CFO of Sweden. Idag ska jag visa hur man konterar upp Skatteverkets transaktioner på skattekontot. Skattekontot fungerar ungefär som ett vanligt bankkonto. Skillnaden är väl att Skatteverket sköter transaktionerna på skattekontot. Jag tänkte visa hur det fungerar i två olika system. Ett webbaserat och ett som man har laddat ner på datorn, så att ni ser att det är lite skillnader. Ja, då sätter vi igång! Ja, här ser vi ett utdrag från skattekontot. Som man kan se är det några transaktioner där som behöver in i bokföringen. Transaktionerna är som vi ser debiterad preliminärskatt, arbetsgivaravgifter, avdragen skatt och moms. Och sen så här inbetalningen till skattekontot från bankkontot. Ja, hur bokar man in det här i sitt bokföringsprogram? Ska vi snart visa. Först tänkte jag visa er hur man bokför i ett traditionellt bokföringsprogram som är nedladdat på datorn. Sen tänkte jag visa er hur det fungerar i ett molnbaserat bokföringsprogram, så att ni kan se att det skiljer sig lite grann åt. Här knappar vi in konton, vilket konto man vill ha. Och det är ju debiterad preliminärskatt som vi bokar in här på skattekontot till bokföringen. Skattekontot är 1630 och det blir i kredit 18119. Och sen i debet 2510 som är skatteskulder. Så där. Arbetsgivaravgifter bokar man på 1630 då, som är fortfarande skattekontot. I kredit 64365. Motkontot är 2730 som är lagstadgade sociala avgifter. Så där. Ja, avdragen skatt bokar vi in så här. Först skattekontot 1630 i kredit då 47 719 och det konteras mot 2710 som är personalskatt och det hamnar då i debet. Momsen sedan är också i kredit på skattekontot 1630, motkontot är 2650 och redovisningskontot. Ja, det är ju alltså redovisningskontot för moms, 2650. Sist har vi då en inbetalning som man har gjort från sitt bankkonto till skattekontot. Och man bokar helt enkelt in det i debet 1630 och i kredit på bankkontot 1930. Då pengarna har betalats ut från bankkontot till skattekontot. Ja, det var det då. Och sen provar vi att göra precis samma sak fast i ett webbaserat bokföringsprogram. Det här bokföringsprogrammet heter Bokio och det är faktiskt gratis, så att det är tummarna upp för den. Det är ju lite skillnad att använda ett nedladdat program och ett webbaserat, så att det kommer ni att se nu. Ja, så här ser det ut då i Bokio. Och vi försöker väl göra precis på samma sak som vi gjorde i Visma. Vi knappar in rätt datum och lite information av det. Skatteverket där ju, så vi skriver SKV eller Skatteverket eftersom vi konterar upp kontot. Sen tar vi debiterad preliminärskatt och den bokar vi så här. Skattekontot i bokföringen är då 1630, kredit 18119 och sedan debet 2510 som då är skatteskulder. Arbetsgivaravgifter bokar vi på 1630, skattekontot kredit 64365, motkontot är 2730, lagstadgade sociala avgifter. Ja, avdragen skatt bokar vi in så här. Först skattekontot 1630 i kredit 47719 och ska vi kontera det mot 2710 personalskatt i debet. Momsen sedan är också i kredit på skattekontot 1630, motkontot är 2650, redovisningskonto för moms. Sist har vi då en inbetalning som man gjort från sitt bankkonto till skattekontot och man bokar det helt enkelt i debet 1630, kredit på bankkontot eftersom det är därifrån pengarna har dragits. Ja, det var ju inte svårare än så. Om ni gillar den här videon så ge mig gärna en tummen upp. Följ mig också, för jag kommer att lägga upp flera videor hur man jobbar i bokföring och företagsekonomi i stort. Är det något speciellt ni vill ha hjälp med så är det bara
ställa en fråga och så ska jag försöka lägga upp en video och förklara hur det fungerar så snart jag kan.